När man står och rotar i gammal mög, gamla låtar och sånt, så luktar det ibland lite illa. Men ofta luktar det ganska bra. Och det är både bra och dåligt, tänker jag. Det känns bra att kunna spela det här igen för er. Och det känns bra att kunna stå för det som vi stod för då, när vi var något lite yngre än vad vi är idag. Det känns jävligt dåligt att det fortfarande är lika jävla aktuellt. Okej? Okay? Här kommer... Nej, nu är det lust! I'm gonna be